Hej! Nu befinner vi oss här på Gran Canaria i Las Palmas. Och sist ni såg oss så var vi i Medelhavet, närmare bestämt på fastlandet i Italien, vid Bacoli. Och vi har seglat därifrån hela vägen ut ur Medelhavet, genom Gibraltarsundet och hit till Kanarieöarna. Det har tagit sin lilla tid och vi har haft fullt upp med förberedelser, så därför har vi inte helt kunnat uppdatera er. Men det kommer. Nu så kör vi allt i kronologisk ordning, berättar för er om alla förberedelser vi gjort och vad som har hänt. Så hoppas att ni vill hänga med, så ska vi ta er igenom det här. Ja, ända sedan vi satte av på det här äventyret så har vi ju tänkt oss att segla långt. Inte kanske jorden runt, men ändå inte långt borta. Så det här har ju påverkat våra förberedelser på alla möjliga sätt. Allt från vilken båt vi har valt till vilken utrustning vi behöver och hur länge vi tänkte hålla på och sådär. Vår vistelse i Medelhavet har ju varit en bra uppstart där vi har kunnat känna på så att vi alla 5 tycker att det här livet funkar och även hyfsat lätt att få tag på saker och ting till båten då. Så att vår utrustningslista kan bli komplett till slut. Det finns ju såklart ingen checklista som gäller för alla, så vad just vi behöver och inte behöver, det är någonting som har fått växa fram med tiden, och nu har vi ju hållit på i 1,5 år här när vi är på Kanarieöarna. När vi var i Bacoli för ett halvår sedan så hade vi börjat planera detaljerna för våra första överfarter, och vi hade kommit ganska långt i planeringen för vad vi faktiskt behöver. Men vi hade ändå en bit kvar som vi snart ska se. Bland annat så har vi ett stort och bökigt elverk som är placerat på ett lite tokigt ställe längst bak och ner i båten. Ovanpå golvdurkarna som vi kanske behöver ta bort om det skulle hända någonting med roderaxeln exempelvis. Så när vi hade vår långa vistelse i Bacoli på ungefär 3 veckor så var det lite molnigt väder och vi fick batteritorsk, och då var vi tvungna att stödladda med vårt elverk då, och fick reda på att det faktiskt numera var helt trasigt. Ja, så att beställa ett nytt elverk är ju lite småbökigt var som helst, men speciellt så i Italien där marinorna är svindyra. Det är svårt att lägga förankar och dessutom så är det nästan helt omöjligt att göra sig av med gammal utrustning. Men nu var vi ju på väg till att ta upp båten i Frankrike på ett varvsområde, och där är det ju betydligt lättare då att bli av med grejer och även att beställa nytt då, eftersom att man har en fast adress i några veckor, eller som i vårt fall kanske ett par månader. Så då gäller det att passa på när man kan. Och det här är kanske sista chansen vi har innan vi ska åka ut till Kanarieöarna och få någonting levererat. Så då återstår det lilla saken att ta sig dit då, till södra Frankrike, till marinan i Port Saint-Louis. Och vi befann oss ju i Bacoli. Vi seglade först 50 sjömil över till den lilla turistön Ponza utanför italienska kusten. Och det var vackert och så, men vi gav oss snabbt vidare till Sardinien, norra Sardinien i naturreservatet La Maddalena. Tänk att det liksom är till vågorna. Det kanske är format som att det vågor har kommit upp här. Jag undrar hur det har blivit liksom. Jag undrar hur det har blivit att det bara är det som är kvar. Jag tror att det var ett berg förr. När vi närmar oss Sardinien, ungefär 20 sjömil utanför kusten, så ökar vinden på och vrider emot, så vi får lov att börja kryssa. Och när jag går av mitt nattskift och vi byter vakt så upptäcker jag att vi tar in vatten. Och en hel del vatten. Jag börjar ösa och
Känslan är att det rinner in lika mycket vatten ungefär som jag hinner ösa ur. Dock mest på styrbordsbogarna. Och det är rätt läskigt när man är mitt ute på havet och vi tar in vatten och man vet inte var det kommer in och hur mycket. Och det är inte så lätt att få reda på det heller. Men vi klarar oss i alla fall fram till Magdalena och där så spenderar vi nästan en hel vecka med att varva barnkalas och strandhäng med att leta efter läckor. Så seglingen till Sardinien där mot slutet när vi hade nattskiftet så var det faktiskt första gången som jag såg den här lilla paniken i Niklas ögon. Vi har ju tidigare tagit in vatten och vi har känt att det har varit under kontroll. Men här så kände jag att nu är det något annat. Nu är det lite extra och det är såklart satt lite panik hos mig också att vi tar in lika mycket som vi hävar ut. Så det var tufft. Vi hade några timmar kvar och det var skönt att komma fram till Sardinien. Men det var tufft att se det här, att det var så pass allvarligt. Det här är ju en läcka som egentligen bara uppstår när vi rör oss till sjöss och framförallt som det verkar när vi lutar. Så den är inte så lätt att hitta i en ankarvik, men vi gör vårt bästa. Vi misstänker att det är fönstren genom skrovet så vi försöker täta dem med lite sån här butylgummi. Men när vi sen rör oss vidare upp mot Korsika, eftersom att vi gärna vill komma fram till Frankrike så snabbt som möjligt, så har vi stark vind från sidan och vi lutar återigen för en styrbordsbog och tar in mer vatten. När vi kommer fram till ungefär halvvägs upp på Korsikas västkust så kastar vi ankar för att åtminstone byta gästflagg och sköta det juridiska. Så bestämmer jag mig för att lasta ur hela kättingen ur ankarboxen och för att leta efter sprickor där och sånt, för där kommer det in vatten då och då. Och hittar ingenting. Vi plockar ur segelgarderoben som är precis strax bakom eftersom att det är fullt med grejer där. Och då kommer det som tur är en våg som gör att det skvalpar in vatten genom läckande hålet. Det visar sig vara bordsgenomföringen till Watermaker-utloppet som spökar. Den har gängat ur sig med året som gått och det har helt enkelt börjat tränga in vatten där. Det är vanligtvis placerade ungefär 20 cm ovanför vattenytan när den ligger still. Men när man går för motor och ännu värre när man seglar styrbordsbogar på kryss så hamnar den en bit under vatten och då rinner det in ordentligt. Så det här var såklart jätteskönt att äntligen få komma fram till var problemet ligger någonstans. Och vi fortsätter sen till Toulon som är en ganska skyddad vik i södra Frankrike i väntan på att vi ska få komma till vår upptagning idag. Så här spenderar vi ungefär 3 veckor och upptäcker fransk matkultur och solar och badar och har oss. Men så några dagar innan vi skulle åka vidare till Port Saint-Louis så smattrade det till i gasolflaskutrymmet. Och det visade sig att säkerhetsventilen på gasolregulatorn har börjat ge upp. Så när vi börjar rodda med det och försöka byta hela den kedjan så kommer vi också fram till att även spisen är en säkerhetsrisk. Så vi får lov att beställa en ny sån till varvet i Port Saint-Louis. Och det är ju inte direkt gratis, men vad ska man göra? Det visade sig sen att vi hade kompisar här, bekanta ute på sjön som hade varit med om ett gasolläckage med efterföljande brand. Och det är ju våldsamt otäckt om det skulle bli så. Så det är ju värt nästan vad som helst och känna sig trygg med gasolsystemet. Under seglingen så hade vi märkt att roderlaget knarrade lite och det är lite oroväckande såklart. Så vi hörde av oss till varvet och frågade om de kunde hjälpa oss med en liten inspektion. Vi kommunicerade på engelska, vi fick väl ett svar att vi är fullbokade, vi har inte tid egentligen, det var mitt uppe i sommaren och de prioriterar sina återkommande kunder.
Men vi gav inte upp, utan när vi kom fram till varvet så frågade vi en gång till när vi hade ansikte mot ansikte. Och då kunde de komma och kika, och det visade sig också att de kunde hjälpa oss. Så att vi fick roderlagret bytt, vilket var skönt. Vi har vid flera tillfällen märkt att laddningen har gått ner ordentligt, och vi har funderat på om vi har för lågt med laddning. Så vi beslutade att vi utökar med 300 watt solceller. Och vi har ju redan solceller på sittbrunnstaket, men nu så kunde vi få plats med 2 solceller till ovanför jolledäverten. Så det har varit att beställa det också, checka ut lite pengar och göra en beställning och installera dem. Vi kikade även lite på vad vi har för frys och hur mycket mat vi kan ha där inför långa seglingar. Det blir ju många och långa dagar till havs när man vill ha färdiglagad mat, och då passar det sig ganska bra med en stor frys. Så vi tänkte att nu när vi har en adress så är det lika bra att passa på. Så vi beställde en större frys och gjorde oss av med den gamla. Så att nu känner vi oss redo för att vi kan ha mycket mat färdiglagad och fryst inför långa seglingar framöver. Nu är det nedforsling av en gammal kilofrys. Vi har köpt en ny större 55 liters, så den här ska ges bort till en båtgranne. Ja. Medan vi har varit hemma så har personalen här på de olika entreprenörsfirmorna hjälpt oss med den här läckande propelleraxeltätningen som sitter här innanför. Där. Och sen har de också hjälpt oss med en propellerservice så att den här nu flöjlar lätt och smidigt och är väl insmord och så då, och bytt alla offeranåder. Och eftersom att vi stöter på fiskelinor lite titt som tätt där ute, och det är ju en mardröm om man får dem i propellen, så har vi också installerat en splitter ny repavskärare som är tänkt att skära av repen ifall de hamnar i propellen helt enkelt. Och ny färg har du fått också? Ja, vi avslutade det hela med att be om lite ny antifouling på propellen så det blir lättare att hålla ren. Och sen hjälpte ett annat företag oss med att ta loss hela rodret här. Det är en ganska stor pjäs. Och byta roderlagret här innanför. För det gnisslade och hade sig. Och eftersom vi ska åka ganska långt, eftersom att vi ska segla ganska långt, så känns det tryggt och bra att det har gåtts över och tittats så allting ser bra ut där. Rodret är ju ganska väsentlig del av vår säkerhetsutrustning. Så att, det kostar en slant, men det är en skön känsla att veta att det är gjort efter konstens alla regler. Också här i Frankrike där båten är byggd. De senaste dagarna har varit lite hektiska. Vi har ju haft lite arbete. Vi köpte 2 nya solpaneler på 300 watt. Så att vi har satt upp dem här. Eller vi, mest Niklas. Jag har väl varit hantlangare. Han har hängt och klättrat som en apa här för att installera dem. Så nu har vi totalt då 1100 watt solpaneler, och det känns skönt för vi hade 800 innan och det var så där lite på håret. Vi kände att vi behövde fundera när vi skulle använda saker. Kan vi köra en diskmaskin? Kan vi köra mikron? Kan vi använda internet? Kan barnen spela PlayStation? Och nu när vi tar upp lite mer så hoppas vi att vi kan komma bort från den känslan att hela tiden så här, oj, kan vi göra saker, utan kanske mer leva fritt och använda när vi behöver det. Så det är lite extra, och i och med att vi ändå hade ställningen över jollen så var det inte så mycket arbete till att sätta upp 2 stålbalkar och sen sätta solpanelerna på. Så att nu ska de bara installeras och sen hoppas vi att det är bra för oss. Men nu så är det i med båten i vattnet. Så det är dags att upp och förbereda. Vi måste också handla, så vi vet inte riktigt hur vi ska lösa det. Vi ska försöka lägga oss på kajen här utanför. Den är rätt full som det ser ut nu. Det är många som vill ligga på den här kajen innan och efter sjösättning och upptagning. Så vi tror tyvärr inte att vi kanske får plats där.
Så vi skissar på lite alternativ, antingen att ligga för ankar ute i den här lilla pölen som är här utanför, eller att gå in till Port Saint Louis då, så vi kan handla mat då. För vi ska ju segla ganska långt nu, vi ska segla bort till Balearerna, alltså Mallorca och Menorca och Ibiza och Formentera. Så då måste vi vara väl förberedda, både med att ha sjöstuvat allting nytt, och att vi måste ha gott om mat i kyl och frys, och vi måste även ha gjort massa matlådor så vi klarar lite sjögång. För det är ofta väldigt blåsigt här utanför. Den så kallade tramontanen och mistralen gör ofta livet surt för de som vill ta sig över här. Det handlar om kanske mellan 15 och 20 meter per sekund i hållande under långa perioder. Så man ska ta det seriöst då. Och när vi är i Port Saint Louis och har lyft upp båten, då flyger vi hem till Sverige. Dels för att träffa lite nära och kära och umgås lite och njuta av en svensk sommar. Det är ju ganska hett här nere i Medelhavet. Barnen sätter vi i en seglarskola. Vi tycker att det är kul om de får lära sig grunderna i segling. Så de går en vecka och seglar jolle. Vi har också träffat andra familjer här nere som har varit ute när deras barn var små. Och nu när barnen är stora så har vi pratat med de barnen och frågat hur har det varit och vad känner ni? Och då har de själva sagt att vi ångrar att vi inte lärde oss seglingen ordentligt när vi var ute och seglade. Så då tog vi tag i det och kände att då får barnen lära sig lite segling nu här. Och de har tyckt det var jättekul. Och ett annan sak som har varit bra med det är att kravet var att simma 200 meter. Så det har blivit mycket övning att simma också. Ja, en av farhågorna med sån här långsegling är ju att vi sjunker båten. Att den uppstår något hål någonstans som vi inte hinner täta tillräckligt snabbt, och att vi faktiskt blir av med allt vi äger och har. Och saken med läckor är ju att de är svåra att täta inifrån. Ofta, för det är saker överallt och det går inte att komma åt, och det är dubbelskrov och baljor och sånt, så att det är inte så lätt. Och det är väldigt, väldigt farligt om man hoppar i mitt ute på havet ibland när det går vågor och försöker täta utifrån så att säga. Och det har ju faktiskt hänt ganska nyligen då, både med späckhuggarattacker och den här Arconan som sjönk i Atlanten, att haverier slutar i att man sjunker och det kan gå ganska fort. Så då satt vi och funderade på det här, och jag kommer ju då ihåg att när jag gjorde lumpen i flottan så hade vi så kallade läcksegel som man lärde sig att använda. En triangulär bit grovpressändning med rep i ändarna som man då kan dra under båten och spänna fast på rätt ställe så att det sugs fast och tätar helt enkelt då, ifall det skulle uppstå vatteninträngning. Då köper man sig ordentligt mycket tid och kanske kan göra någonting åt problemet på ett bra sätt då. Eller halta in i hamn i en begränsad hastighet. Så sagt och gjort, det här är ingenting som man hittar i båttillbehörsbutiker tyvärr, även om man kunde tycka att det vore en standardutrustning för långseglare. Så vi fick åka till Biltema, hitta deras minsta 600 grams presenning och göra våran egen. Så vi tog med oss 1,5 gånger 2 meter av den här pjäsen då, och försåg med röda linor ganska långa så att vi är redo att använda den om behovet skulle uppstå. Och saken är den att det här kan gå ganska fort och få på plats om allting bara är tillräckligt förberett. Så nu har vi det och känner oss trygga att vi kan förhindra det mesta som kan hända. Nu när båten har blivit sjösatt i Port Saint Louis så är nästa steg att börja kolla på ett bra väderfönster för att ta oss mot Balearerna. Vi siktar på Menorca, där ska vi också träffa några vänner som kommer från Italien. Det är inte helt lätt att hitta ett bra väderfönster, det blåser ofta ganska hårt från nordväst. Men vi försöker tajma in när det blåser i början så att vi inte får allt för stora vågor, så precis när vädret har vänt. Det går väl okej, vi kommer ut, det blåser ganska hårt tycker vi ändå. Erik blir sjösjuk deluxe och vi andra vi känner av det. Men å andra sidan så snittar vi en 7-8 knop hela vägen, dag som natt, till Menorca. Så vi kommer fram väldigt snabbt och vi hittar en skyddad vik i Mahon. På vägen in dit så möter vi en stor eskader med gamla fina fartyg som är på väg ut, och vi undrar lite varför, för vi har sett att det kommer ett oväder på väg in.
Men vi hinner precis slänga i ankaret i en skyddad vik som ligger vid Mahon, som är liksom skydd från alla vindriktningar. Så där tycker vi att vi ligger ganska bra, dock ganska trångt. Det är många båtar som vill ligga här och få skydd för det här ovädret som kommer då. Alla verkar inte känna till att det är åskväder på ingång. Vi märker att våra båtgrannar sitter och tar drinkar, någon badar och en tredje i med jollen. Vi däremot, vi är förberedda. Vi slår igång motorn och flytvästar på hela besättningen, och det kommer ganska ordentligt oväder. Det är många båtar som draggar och vi har nog aldrig varit med om att det draggar så här mycket. Och vi förundras lite över hur dålig koll båtägare eller så har, att man inte har kollat ankaret ordentligt. Som tur är så går det bra för oss. Det är lite kaos på båtarna runt omkring. Ovädret passerar och vi sätter oss i jollen för att åka in till Mahon och kika lite på stan. Då ser vi att en av de här båtarna som har gått ut när vi gick in har fått mastbrott. Så att ja, det var ganska hårt där ute, så det var ju tur att vi kom in och fick skydd. Efter några härliga veckor på Menorca så är det dags för oss att röra sig vidare. Och det är ju så att vi har ju sikte mot Gibraltar, och i det sundet så blåser det ofta motvind. Och vi vill försöka pricka in att det är medvind när vi ska ta oss där. Så att lite bråttom känner vi att vi har, så vi rör oss vidare mot Ibiza. Där blir det en ganska tuff segling till Ibiza. Vi har vågor snett bakifrån från 2 olika håll, och det slår till sjösjukan igen. Erik blir dålig som vanligt, andra gången i rad här. Och även jag blir väldigt dålig, och jag börjar ju titta på hus igen. Jag känner att nu det här livet, det är inget roligt, ska det vara så här med sjösjukan då, ja, jag mår inget bra helt enkelt. Men vi kommer till Ibiza. Och det var inte jättekul där heller, för det var party överallt och det var väldigt svårt att hitta skyddade vikar. Så vi gungar och vi får inte sova. Så snabbt som satan så börjar vi kolla på nästa tripp över till spanska fastlandet. För vi känner att vi måste få vila och måste få lite lugn och ro. Så vi kommer till Cartagena, går i land, käkar lite paella. Där var det inte så lätt att hitta skydd heller för jollen framförallt. Så vi vill ju komma i land, vi vill inte bara ha båten. Så vi åker vidare mot Almerimar. Och från Almerimar så är det ju inte så himla långt till Gibraltar sen. Så att det känns bra att landa lite där. Nu har vi tankat här i Cartagena, ungefär 70 liter. Inte riktigt fullt tankar vi, men 3/4, lite drygt sådär. För att inte vi ska göra om samma misstag som vi har gjort tidigare. Nu ska vi stöva mot Almerimar, som ligger ungefär 110 sjömil bort. Så det blir ännu en dygnet runt segling. Men vi börjar bli ganska vana nu, så det ska säkert gå bra. Nu kommer de här. De där gick upp samtidigt, så de måste ha varit kvar eller? Kolla! Alltså vilka härliga djur! Jättefina och jag. Ja. Är de ungefär 2 meter eller? De letar jag ser att de letar Yoda i vattnet. Ja, de leker jaga i vattnet, tänker du det? I Almerimar så kan det ju börja komma in späckhuggare faktiskt. De kan gå en bit in i Medelhavet, även om de annars tillbringar största delen ute i Atlanten. Utanför Portugals kust och även i Gibraltarsundet. Och späckhuggarna, de har ju en dålig ovana nu för tiden att leka rövare med segelbåtars roder. Och det är ju någonting som vi inte har orkat bry oss om ända fram tills nu då. Men nu när vi är i Almerimar och har några veckor på oss så börjar tankarna fara. Det har precis gått en norsk båt i kvav alldeles utanför Portugals kust då. Så då får man ju en spark i baken kan man säga. Produktionsbåtar som våran, de byggs tyvärr inte med vattentäta skott för om roderaxeln. Så skulle det uppstå läckage kring infästningen så rinner vattnet rakt ner i kölen och i ganska stora mängder, och det slutar ju då allt som oftast med att båtarna sjunker av det. Och det har ju inte bara med späckhuggare att göra, utan vi kan ju även nämna den här arkonan som sjunker på Atlanten. Bryter man sönder roderinfästningen så får man hoppa i livbåten vid något tillfälle. Så vad kan vi göra åt det här nu då? Vi kan ju inte styra om vi blir attackerade av späckhuggare eller inte. Men det vi kan göra någonting åt är ju kanske vad som händer med båten om det nu skulle hända och det värsta inträffar, att det börjar forsa ner vatten. Vi börjar titta på om vi kan täta vårt befintliga skott som är fullt med stora hål helt enkelt.
Och inser väl att det är ganska trångt där nere. Det är mycket rör, slangar och andra saker som går förbi där. Och även om vi skulle lyckas så behöver vi täta väldigt långt upp och det är risk att båten lutar och det skvalpar runt där inne. Då, så det var ingen bra idé riktigt tyckte vi, utan då tittar vi på alternativ nummer 2 då, som är att bygga en slags balja, en kofferdamm kan man kalla det för, runt våran roderaxelinfästning. Och den baljan behöver då vara ungefär så hög så att den ligger i linje med vattenlinjen. Om det då kommer in vatten så kommer det då att fylla upp baljan. Men möjligtvis rinna lite över kanten, men det blir ändå inte så pass mycket så att inte länspumpen orkar med då. Så vi väljer den approachen och det går rätt så bra, tror vi. Vi behövde dock aldrig använda de här sakerna eftersom att vi slapp se späckhuggare på vägen ut till Kanarieöarna. Vi hänger lite i Gibraltar. Det är ju ett häftigt ställe, så vi passar på att leka lite turister. Vi hyr en bil med en guide och åker upp till aporna där Oscar blir lite attackerad av en apa. De är ju ganska närgångna. Vi går in i häftiga grottor och bara har det allmänt gött. I Gibraltar så förbereder vi också mat inför vår långa segling som kommer. Det är ju den längsta hittills för oss. Vi har bara seglat drygt 2 dygn innan och nu blir det drygt 5 för att ta oss från Gibraltar till Kanarieöarna. Och för att klara det då så har vi ju en tanke om att vi ska laga mycket mat som vi har färdigt i frysen. Och det vi har kommit fram till är att vi tycker det har varit smidigt att laga halvfärdigt. Så vi steker på köttfärs med lök och vitlök och även kyckling då och har i byttor som man bara kan ta upp och tina och göra det sista av. Då slipper man allt slabb med rå kyckling och man slipper även halva tillagningstiden då, till sjöss då. Sen kan man även få lite mera variation när vi faktiskt är här ute. Maten är ju en rätt stor del av välbefinnandet ombord här. Vi märker ju varje gång att vi mår jäkligt bra när vi äter gott. Så det är viktigare än man tror, annars kanske man tänker konservburkar på sådana här långa överfarter. Efter 2-3 veckor så känner vi oss redo för att lämna Gibraltar. Vi hittar ett väderfönster som vi tycker ser bra ut. Det är ju ganska mycket att ta hänsyn till, men efter ett tag så hittar vi ett väderfönster som vi tror på. Det är ju lite strömt i kanalen, det är trafiksepareringszoner, det är hård vind. Ja, det är många saker att ta hänsyn till. Vi får ungefär 2,5-3 meter höga vågor i sundet och ganska mycket vind, 15 meter per sekund. Så sjösjukan slår till igen. Men vi kör motor genom sundet och sen så tar vi ut genom och seglar när vi har passerat det värsta trafiken. Vi får en helt okej segling i början, vi känner av sjösjukan. Men sen märker vi ju att vi tar in vatten igen och vi är lite less på det här. Vi har ju gjort det x antal gånger tidigare. Niklas börjar leta igen. Vi sätter oss här och försöker resonera. Var kan det vara? Vad har vi tittat? Vad har vi inte tittat någonstans? Och jag märker på Niklas att han är rätt uppgiven nu. Han är redo att kasta in handduken. Vi vänder upp och ner på hela båten till sjöss under gång när det rullar och har sig. Och efter flera timmars jobb så tycker jag ändå man kan se att det verkar som det kommer en liten rännil med vatten bakifrån båten. Men man kan inte vara säker eftersom att vattnet far ju runt längs med alla våra bottenförstärkningsbalkar. Så att det kan lika gärna rinna in där fram och luta och komma tillbaks bakvägen. Så jättesvårt att veta. Det slutar i alla fall med att jag inser att vi måste hitta läckan innan vi kommer i hamn. Gör jag inte det så kommer jag nog inte vara så sugen på att fortsätta det här äventyret. För ska man stå på knä och ösa 2-3 gånger om dagen i kölsvinet så kommer vi inte orka segla 20 dagar i sträck i alla fall. Så mycket är jag säker på. Så jag river upp allt som finns nere i utrymmet vid vårt elkraftverk. Och sätter mig där på knä med pannlampan och väntar på att få se någon pyts någonstans ifrån. Man kan även snegla in i de andra utrymmena som är på sidorna. Och sen plötsligt så kommer det som man har hoppats på. Det putsar in vatten genom de gamla borrhålen som är
Från det att vi hade en jolledävert monterad alltså långt ner på akterspegeln. Vi har tejpat de hålen under ett helt års tid sedan vi plockade bort dem där. Och det var ju från utsidan då. Men ändå så kommer det in vatten genom de här hålen. Och vi hade precis bytt tejpbitarna så de var hela och fräscha och täta. Det visar sig då att båten är ju byggd av 2 stycken delar. Däck och sittbrunn är en halva och skrovet en annan halva. Och de här 2 är ju ihopfogade då under produktionen av båten. Och skruvade och Sikaflexade. Men Sikaflexfogen sitter på insidan, den kraftiga, strukturella. Så på utsidan så är det egentligen bara en liten tätfog av Sikaflex. Så den har spruckit sönder i UV-ljuset och släpper in vatten. Så när vi översköljs bakifrån av våg efter våg så kommer det in rätt mycket. Och fantastiskt tur att jag ändå hittade det här. För hade vi så sagt kommit in i hamn så hade vi aldrig upptäckt det. Det lyckas jag då täta med några små kluttar av betylgummi som vi proppar in i hålen då. Så det blir tätt resten av resan. Och det verkar faktiskt funka. Efter det kommer det inte in något mer vatten. Och vi kan segla med torrt kölsvin resten av resan. Ja, när man har löst ett problem så tänker man ju att vi kan få vila lite, men så är inte fallet. Nästa problem som står på tur är ju att vi märker att vi har dåligt med laddning. Så vi får stödköra motorn under hela den här seglingen ner till Kanarieöarna. Och det är knappt att det räcker till alltså. Kyl och frys slår av och vi lever med att de är avstängda under nätterna några timmar. För vi kan liksom inte hålla på och köra motorn hur mycket som helst. Dels så mår vi inte bra av det och vi har vind, så varför ska vi köra motor? Men när vi sen kommer fram till Las Palmas då hittar vi också anledningen till varför vi har haft dåligt med laddning. Det visar sig att de här 8 solpanelerna som vi installerade först i Grekland, de har kopplat ur. Så det är egentligen bara de 2 bakre solpanelerna som fungerar. Och det är ju då förklaringen till varför det inte har funkat. Men Niklas, min händiga man, han fixar det där också, som tur är. Så nu tror vi att vi är redo för nästa etapp när vi har hittat både läckan, förmodligen den sista, och vi har hittat varför laddningen inte funkade. Seglingen till Kanarieöarna var ju vår längsta segling på 5 dygn. Och vi såg det som ett prov att se hur alla mår och hur det går innan vi själva sätter upp nästa etapp i huvudet som ett mål för oss. När vi kom fram till Las Palmas så kände vi att vi hade en ganska snabb återhämtning. Det tog mindre än ett dygn innan vi kände oj, vi är liksom redo, vi kan dra vidare. Både jag och Niklas och barnen. Så det var också en sån här positiv grej att vi var inte så utpumpade trots att vi hade haft en hel del problem på vägen ner. Så hade vi en snabb återhämtning, vilket vi tycker visar på att vi borde kunna klara av den här seglingen och lite mer. Så att nu börjar vi planera och tänka för att ta oss nästa steg som är över Atlanten. Och det är ju en jättespännande resa såklart. Och vi hoppas verkligen att ni vill följa med när vi seglar över Atlanten. Vi får se om det blir via Kap Verde eller om vi kör direkt. Det får vädret avgöra lite och hur vi mår. Men vilket fall som helst, hoppas jättegärna att ni vill följa med. Ni får jättegärna kommentera, gilla och följa med oss under resan, så hörs vi. Ha det gott så länge. Hej då!